Ta in den jävla filmkameran igår, för den var full med kondens. Fattar inte, jag fick torka den, men får se, jag ska titta på de andra. Sen satt den där plastjäkeln kvar på den där rörelsesensorn och då är den ju sämre. Det är inte så lyckat. Det är samma på den här. Jo du, det är high tech, det är inga high tech kameror. Men någon ska de ju ta. Jag kan ju få in en liten... Det här. Sitter den där plasten kvar här också? Ja visst fan gör den det. Vilket jävla skit alltså. Jag får inte den där plasten. Det är stenåldern. Jag måste ha något vasst. Jag har inte med mig nog. Nål. Jag får gå och hämta nog. Alltså. Det är därför det har varit så dålig filmning. Sen, det har inte blivit rörelse. Räcker inte med bra skit om du tror det, Lars. Ska jag nål? Eller något vasst? En knivspets. Får inte repa glaset heller. Så här går med den här. Mejsel. Ja, fy fan. Jag borde ha sett det där. Här har vi stegen, Lars. Hur är det att åka runt i den kungliga huvudstaden och se alla människor som inte säger ett dugg när man åker kollektivt? Inte ett ord säger de. Då ska man ju snacka lite. Man ska ju prata med varandra. Alla sitter i tysta. Ingen säger något. Då ser de att jag får ta ner den här jäveln. När det kommer byfånar säger de. De pratar med varandra. Fans jävla skit. Ska det vara så jävligt? Det är bra med gummisnår, gummiband, men förbannat. Måste ha en kniv. Det är bra med gummiband, Lars. Och då, det är svårt det här, vet du. Här är gummibanden. Ska jag fara som gummiband, sa han. Grabbarna, det tränar, vet du. Puttekock. Fan kan man sätta att... Ja. Får inte träna, vet du. Det sitter inget på den här. Det är så jävla dåligt. Jag blir så jävla trött alltså. Det sitter inget på den här. Nu har jag repat den här fasen i helvete den här. Ja, men. Sätt ett jävla papper över hela skiten innan du skickar iväg såna jävla kameror. Kinesjävlar. Jag blir så jävla irriterad. De andra jävlar. Nu ser jag ju inte, nu har jag repat den här jävla linsen där. Jag tror att jag blir. Jag blir bara trött. Hjälp inte att bli trött. Hjälp inte att bli förbannad heller. Den batterierna tar, den börjar ta lite slut va? Det är 5, 6, 8 batterier. Om ett batteri är slut va, då filmar man inte längre. Det är också jävla skit.
skitgrejer. Jag ska aldrig köpa sådana mer. Aldrig. Jag ska aldrig mer köpa. Och sen blir det kondens i linsen. Fan kan det bli det? Håll inte de där oringarna. Det är bara skit. Kommer det en fukt i dem. Måste man ha tak till dem. Har vi en kamera till någonstans? Ja, där borta. Sitter en sån här jävel där också och blir förbannad. Jag ska inte sitta någon jävla plast för rörelsesensorn. Jag vet inte. Spela in då för fan. Jag ska lysa om den där lampan, jag vet inte. Om det är batteriet slut så är det kört. Vad är det där då? Hia hia. Plast. Jag strypsnara för fåglar, Lars. Lasse, Lasse, liten trampa rätt i dyngan. Hoppar han från tallegren, stötte han sitt lilla ben och den stora ludna stjärten. Här. Göras konst. Jag börjar släppa nu. Fargen. Vi ska kanske lägga in lite matjord i våra urner här nu. Fan, jag börjar luta, lutande tornet till pizza. Jag lutar lite. Jag har varit med några år om där. Betongbagaren har varit imponert. Det är ju armerade grejer. Storken, han är ju på larva sig. Det vart ju skit av alltihopa. Här är ett... En, ja, det var ju... Det de har här och... Ska vi kunna laga det här? Jag har ju cement kvar som sagt. Jag ska ha några rör bara. Kanske ska vi börja svedjebruka snart. Det är loppgräs här. Det brinner inte än, men... Det brinner snart. Man ska vara ute i god tid. Än brinner det inte. Ingen risk. Svedjefinnarna, de kan det där. Savo laxarna. Gud vad jag skulle, Savo Lina. Inte Kåpio. Länta Vakala Kukko. Ja, här ligger det. Olo. Det var fan. Det är så surt så. Det är så surt. Det är ingen risk än. Man får vänta några veckor. Sen går man runt med kratan. Det är sant. Här får vi lite sälj också. Jag gör lite fikon i år. Jag har inte rört dem. Nu ska det komma bli lite fikon, krikon. Här är det en ymplommon här också. Fikon på underdelen och sen är det gula plommon på överdelen. Det är äpplen där, vet du. Det är äppleträt här i skuggan växer bäst. Här ska vi sätta på toppen. Pumpe Lars. Här finns det görsmet. Jag har inte tagit i. Det slår vatten den här jäveln. Det är görsmeten. Här finns det myggor och larver. Måste ta borrmaskiner och hål den här jäveln också. Alltså. Fan kan oss skicka sånt där. Andra sortering. Det är stökhölmare. Ja, det är stökhölmare. Det är värdelöst. När det är vatten kvar i dem där. Det är ju mer... Då blir ingen kompostering. Det blir ju för fan en dyng. Det är ju värdelöst. Jag vet inte hur de tänker. Det är stökhölmarna, vet du. Bauhaus. Göran köpte en bil av dem. Det var Bauhausägaren. Bauhausägaren, han hade bil, vet du. Allt går med Bauhaus. Utanför någonstans i förorten där borta. Där är Gunnar. Nej, det är Lars bor. Han bor ju någonstans. Lars. Esselby. Sjöstrand. Esselbyare. Är riktigt. Är det undermänniskor där? Undermänniskor. Nej, det är övermänniskor. Vår Esselby.
Här. Där kan du stå, Siddhartan. Vi som söker, vi är sökare. Sionist, vi... Jag såg att det var... I Kerala fanns det. Har det funnits till och med judar i Kerala. Men de har flytt. De har flyttat hem igen. Eller inte hem, de har dragit till sin så kallade egna stat. Äppleträd på lite grönsmet. Det ska inte vara vatten i de här tunnorna. Det sticker sönder. Jag tar till lite. Jag har ett hål till. Det är nu. Och det rinner ut alltihopa. Det rinner hit. Smet. Det är vatten i komposttunna, det är ju konstigt. Hur tänker de då? Jag vet inte vad jag tänker med Stockholm. Det är tyskan. Germanska stammar. Nej, germanska stammar. Här. Det är ganska meningslöst om man har vatten i hiahiatunnan. Nu har jag 4 hål där i botten. Jag ska tömma dem sen. Det är jordförbättring i de här tunnorna nämligen. Sen är det människans hiahia. Skulle vara närmare den här tunnan, då kunde jag inte äppligt. Men det får jag också, det kommer ju dit också. Det har jag ätit. Äppligt att få lite godis. Verkligen att peta i sig. Det är kretslopp, säger de. Det förstår inte svenskarna att det är kretslopp. Konstigt. Att de inte lär sig det i skolan. De ska bara utedass på skolorna, ta mig fan. Det ska de ha igen. Det vore bra. Utedass på skolan, sen kösystem. Och inga jävla speglar och skit, utan de ska få se ut som de gör. Som hade förr. Man ska stryka upp sig när man ska gå till Gråshallars tempel, då ska man fira till sig lite. Nu är vi rent den där början. Det börjar i backen. Det var inte så lyckat. Helvete. Bort. Ja, ren. Vart ren direkt.